Ekumenik eller sekterism? Ja, många skulle direkt säga, ja men då tar jag ställning för ekumeniken. I vårt land så har vi Sveriges kristna råd som på något sätt gestaltar den här ekumeniken. Och sen har vi en världskyrkosammanslutning. Och oerhört många människor, särskilt en del som växte upp inom slutna väckelserörelser och sen har lämnat, de tycker, oj, jag är så trött på det här med sekterismen, att några tycker att vi är bäst och de andra duger inte. Ja, där kan jag hålla med. Men det finns ett annat dike. Och det är när ekumeniken, som betyder en gränslös gemenskap med alla över hela världen, det kan gå för långt. För på en del håll i Sverige, då har man även tagit med både buddhismen och islam i sitt ekumeniska tänkande. Och i den officiella ekumeniken så finns biskopar med som ifrågasätter Jesu Kristi gudom. Delar av Svenska kyrkan som helt förnekar att Bibeln är Guds ord. Utan man tänker att det är mer människors egna sätt att tänka om Gud. Men alla som talar om den här enheten mellan oss kristna gör ju det med en god vilja och en ärlig längtan. Och jag hör ofta i gemensamma gudstjänster hur man då läser ur Johannes evangeliets 17 kapitel, där Jesus själv bad: jag ber att det alla ska vara ett, och att så som du, Fader, är i mig och jag i dig, också det ska vara i oss, för att världen ska tro att du har sänt oss. Och så säger många präster, lägg märke till bibeltexten, hur Jesus ber och säger det i sin bön, att om alla kristna är ett, då kommer världen att tro. Och då blir vi slagkraftiga. Men jag har lagt märke till att de flesta snubblar över orden och lägger inte märke till själva djupet i det Jesus säger. För så här ber han: som du, Fader, är i mig och jag i dig. Och att den härlighet som du har gett mig, den har jag gett dem för att det ska vara ett, liksom vi är ett. Och så fortsätter Jesus i Johannes 17 och talar om att vara fullkomligt förenade. Lyssna här. Den enhet som är mellan Fadern och Sonen är ju så total att det finns inte ens den minsta lilla olikhet i tänkande, i syfte och vilja. Fadern och Sonen är helt ett. Och de är det just på det sätt som beskrivs här, att vi ska vara ett genom Guds härlighet. Och vad är Guds härlighet? Jo, det är ju när Guds ande smälter människor samman. Då är det inte en kompromiss där vi går med på att du tycker så och jag tycker si, och så försöker vi hitta varandra i en tillmötesgående överenskommelse. Utan det handlar om en total enhet i Guds härlighet. Hela Johannesevangeliet beskriver det här gång på gång med samma ordval, vad Jesus syftade till, nämligen att ha en gemensam vision. Att gemensamt vara beredd att offra allt för det som är syftet med enheten.
I början av 1970-talet upplevde vi den karismatiska väckelsen. Jag var en av dem som tog initiativ till en sån konferens och vi möttes katoliker och lutheraner och anglikaner, baptister och pingstvänner och frälsningssoldater och missionare och allt vad det nu heter. Och det var inte det att vi hade förhandlingar om olika teologiska perspektiv, utan vi möttes i tillbedjan och bön och uppfylldes av den helige ande och kände och upplevde att vi är sammansmälta. Och det blev bön om förlåtelse och proklamationer om förståelse. Och vi förenades och det blev en andlig förnyelse över hela världen. Man talar ju om att det är bortåt 500 miljarder kristna som blev berörda utav den enheten. Jag glömmer aldrig själv, och jag har väl berättat om det, i en liten katolsk kyrka byggd av lera i en utkant av en stad som heter Hyderabad, på gränsen mellan Indien och Pakistan. En barfota präst med en lång härlig livklädnad, ett skägg, mager och tanig. Han kom fram till mig sent en kväll och sa: vill du följa med mig in i vår kyrka och be? Och vi stod på knä framme vid ett altare och vi tillbad. Och medan vi var i bön ser vi båda hur Kristus kommer inifrån altarringen. Och vi uppfylls av den helige ande och börjar sjunga en tillbedjande lovsång på ett språk ingen av oss kunde. Vi sjöng under den helige andes inspiration i tungomålstal. Och det var en sammansmältande gemenskap. Det var jag längtar efter. Men jag är rädd för den ekumenik som innebär ytliga akademiska kompromisser. Det vinner aldrig världen. För då kör vi i diket och hamnar i kompromisser gentemot andra religioner också. Absolut inte sekterism. För det handlar ofta om att en liten grupp säger: vi är bäst, alla andra har fel. Och där är en del idag som är väldigt kritiska mot till exempel den katolska kyrkan. Och då vill man bara ta avstånd ifrån alla som kallar sig katolska kristna. Men då begår man ju en synd. Därför att bland den katolska kyrkans alla kristna så är det miljontals som kanske är mer hängivna än pingstvänner. Och mer karismatiska än trosrörelsen. Ta bara en detalj. En del tycker, och även jag menar ibland, att det är fel med helgon. Att min bön når fram direkt och jag behöver inga helgon. Men ta en pingstvän eller en från trosrörelsen som vill ha förbön på grund av sjukdom. Ja, då är man ju mest av allt tacksam om Benny Hinn kommer, eller Birger Skoglund, eller Ulf Ekman, eller någon annan känd amerikan. Om han ber eller hon ber då. Nej, men din bön är ju lika bra. Då är ju vi som katolikerna. Vi behöver ett helgon. Medan vi kan be direkt. Och din bön, den når fram lika starkt. Ja, då har vi mycket att lära, och här kan man inte ge ett uttömmande svar på frågor om ekumenik. Men hoppas du förstod något vad jag ville säga.